Hello and welcome. Today I thought I would do another close-up. Just the only difference is compared to before. And so now I am covered in makeup for Halloween. I thought that is the theme this week. And there will be another video later this week as well, so don't you worry. Now, as you can see on the title, this video will be in Swedish. I just thought I would introduce it in English to help you understand what I'm doing. So what I'm going to do is talk and tell you some nice words calmly. To make sure that you fall asleep, and I will do it in Swedish because then it will just be some nice rambling in a completely different language. Okay, let's get started then. So, let me tell you, I'm just one. And I don't know how I'm supposed to say it in Swedish. So let's start over. Okay. So smart, so stark. Jag hoppas att ni förstår att på Halloween så är det till att ni ska ha kul. Det man ser tyvärr så himla mycket idag, speciellt så fort man gör puberteten, är att tjejer ska vara sexiga, killar. Ser på
Halloween sa att det ska kul. Och sen om du skrämmer en ögon på köpet, jag är alltid skoj. Men det viktigaste är att du har kul när du gör ved dig. Att du har kul när du går ut. Om det är på en fest eller om det är bysen och kuris. Oavsett vad, så ska du ha kul. Så är detta lite av en katalog. Jag är inte precis sån som köper Halloween smink eller maskeradkläder, så därför är det så simpelt att jag tar en sån här och ritar. Eller som ni såg kanske förra året, så bara sminkar jag lite random för skojs skull. Jag går inte direkt på fester eller något sånt. En gång om året vill jag sminka mig lite roligt. I alla fall. För det är viktigt att bara ha kul. Låta barnet inom dig få komma ut. Eller? Så. Jag ska bara fixa lite med mitt hög. Som ni kanske kan se så har jag klippt det. Inte för att jag hade mycket mer innan, men jag fick chansen av att göra en makeover. En frisörsalong skulle testa höstens moderna frisyrer och jag fick chansen att vara en hårmodell. Då de kapade av den lilla längden jag hade och färgade mitt hår rött. Underhör och brunt uppe på. För att den utväxten inte ska synas så mycket. Och jag hoppas att det ser ditt eget värde. Att du ger dig själv tiden. Att bara ha roligt. Ge dig själv tiden om det är så att du vill sminka dig för Halloween. Eller bara sitta och kolla en skräckfilm. Vad den är. Så förtjänar du det. Och ge dig själv den tiden. Okej. Så, vad jag tänkte nu var att bara fortsätta. Halloween för mig är inte ondska och skräck, utan det är en dag man hyllar de döda. Och därför, jag tänker på att jag inte har någon speciell som har dött, så gör jag så att jag hyllar de levande. För man vet aldrig när det är ens tid. Och därför är det viktigt att sprida kärlek. Istället för hat, för du vill inte behöva ångra dig. Du vill inte behöva ligga i din dödsbädd. Och ledsen och sorgsen över hur du har behandlat andra. Så därför, sprid kärlek. Bara var glad. Så glad har du rätt att vara ledsen ibland också. Och arg också. Men det andra viktigaste är kärlek. För det sprider inte bara kärlek till andra. Det sprider kärlek inom dig också. Jag lovar. Okej. Kärlek. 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 Sprid. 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 Sprid.
det så lätt när man använder en penna för att sminka sig så smetas det lätt. Men så berätta för mig vad det kommer vara på Halloween. Om du nu vill klä dig. Okej. Okay. Och nu så bara ta ett djupt andetag. Slappna av. Samtidigt som det blir en lättnad. Bara slappna av. Ett tips som jag lärde mig, som jag tycker fungerar, är att om du känner att någon punkt är spänd, det är svårt att slappna av. Blunda. Dra in ett djupt andetag. Fokusera på punkten. Och sen fokusera och tänk in med det goda och ut med det onda. Så automatiskt så är det som att allting släpper. Det blir för lättare för mig då. Jag hoppas att det kan hjälpa er också. Jag vill gärna att ni som förstår mig berättar det i kommentarerna. Jag ser på min statistik att det är mest en av de länderna som det är flest utav som kollar på mig är svenska. Men då har jag bara sett typ 2 kommentarer från svenska. Så jag vill gärna veta vilka ni är. Ni behöver inte berätta er livshistoria. Jag vill bara veta. För det är kul att lära känna er. Det är för kul att veta. Ni finns där. Att det inte bara är spöken. Så. Och förresten så tror jag på andra. Bara så vet. Jag skrattar inte för att... Jag skrattar för att jag hoppas inte att det är några spöken som kollar på mig. Efter det sagt. Spökkonton prenumererar. Hur jag nu för över min glädje och kärlek till dig. Ett lugn som tynger ögonlocken. Kittlar i ditt huvud. Och bara ger en sån frid. Fridfullhet. Så att du kan somna. Låt mig räkna ner dig. Från 50. Och göra det. Yeah.
redan här och ge gärna förslag. Detta var lite av en sista.